Hej och välkomna till tredje avsnittet utav What's Up P-Town. Idag är det jag, Alexander, som är er programledare och jag tycker vi kör igång direkt. Varför inte inleda helgen med After Work på Järnspisen där Jonathan Ahlström står för underhållningen? Och efter det passar det perfekt att bege sig till LF Arena där Piteå Hockey tar emot Boden klockan 19. Och Niklas Strandberg, efter att du har satt dit en assist i matchen mot Kalix så hoppas vi verkligen på ett mål nu. Men mellan dig och mig, Stralla, kan du inte se lite gladare ut på bilden? Trubbadur och röj på Kalles i helgen som vanligt hälsar, kom för fan! After Work på torsdag och nattklubb på lördag på Challenge såklart, där Karlings Danne står och vänder plattor och dukar upp för ett jävla röj. Räkna med en magisk söndag när Rike och Varg bjuder på Fenomen 19.00 i Kristinasalen. Nu på söndag alltså. Spännande nyhet till alla band i Piteå. Ni har nu chans att bli förband till Corroded som ska spela på Challenge den 23 november. Så skynda er och hör av er till Challenge Fredde. Vi har även fått order från Challenge att berätta att även Fredde är vältränad, glödhet och singel. Så först till kvarn, tjejer. Den 26 oktober är det biopremiär för James Bonds Skyfall. Och våran samarbetspartner Piteå Energi tävlar ut biljetter till sina kunder. Länk till tävlingen hittar du nedan. Den första snön har precis lagt sig och temperaturen sjunker sakta under noll. Och det är så där kallt. Men nu har vi något du kan värma dig med och det är våran glödheta singel Rebecca Sandberg. Nu är det slut!